Patrik Karlsson. Premiären är avklarad. Frölunda vinner med tydliga 3-0 mot HV71. Du gör premiärmålet. Sammanfatta. Först och främst det är fantastiskt kul att det har dragit igång igen. Vi har gått och väntat länge nu och tycker vi såg väldigt sugna ut också. Vi gjorde många bra saker och en stabil match. Så det var skönt att vi kunde vinna. Jag fick ett sms mitt under matchen där det stod så här. Förra gången Patrik Karlsson gjorde första målet i premiären vann vi SM-guld. Med ett grattis efteråt också. Vad säger du om det? Ja, men det är väl en bra start på säsongen i alla fall då. Sen tror jag väl inte riktigt på sådana saker. Men en skön start på säsongen, absolut. Och, vi har många bra saker att bygga på härifrån. Om man tittar på matchen i helhet så från läktaren såg det ändå ut som om det var ett ganska tryggt Frölunda som spelade ut och gjorde det ni skulle på isen. Håller du med? Verkligen. Jag tycker absolut det är det bästa matchen för säsongen. Där vi spelar i stort sett som vi vill över 60 minuter. Vi får ner puckar djupt och skapar mycket chanser därifrån. Inte så mycket kladd utan raka. Och mål i numerärt överläge direkt. Hur viktigt är det? Både powerplay och boxplay är fantastiskt viktigt. Så det är klart att det är något vi har gnuggat på och det är skönt att det börjar bra. Avslutningsvis, det var 36 stycken på läktaren. Var det skillnad mot noll eller var det ingen skillnad alls? Jo, visst är det skillnad. Sen så saknar man ju fullsatta Skandinavien med såklart. Men som jag sa, vi har förberett oss för det här under en lång period. Och vi vet att det troligtvis skulle se ut så här när säsongen drar igång. Så får vi hoppas på något bättre hur länge säsongen går.